till ABC Persisk Mat. Idag så ska det bli en fantastisk maträtt. Och det är en sammanslagning mellan persisk maträtt och det som också man kallar för franskt numera. Och det är alltså själva kishnoran. Från kishnoran så har jag tagit den där lite mer rustika gammaldags pajskalet. Och sen så det persiska kokuye sabzi, eller som egentligen är en, vad ska man säga, blandning av örter och sen tillsammans med ägg och två matskedar mjöl till som fyllning istället för det sedvanliga kishnoran-fyllningen. Och det blev helt fantastiskt gott, måste jag säga. I det här receptet ingår en del saker som du ser nedanför den här videon. Men för alla tips och tricks och vad man kan ersätta saker med, så måste du nog besöka min blogg. Jag hoppas att du ska gilla det här receptet. Om så, överväg gärna att prenumerera och glöm inte att ge tummen upp. Då börjar vi. Ja, här ser du vad som behövs för själva pajskalet, och som vanligt så är det mise en place, vilket innebär att du förbereder allt och meter upp allt innan du börjar. Börja med att skära smöret i kuber och sedan i en matberedare blandar du mjöl och saltet och pulserar det bara några gånger så det blir väl blandat innan du tillsätter hälften av smörkuberna och pulserar det några gånger så att det blir en kornig massa. Då tillsätter du resten av smöret och pulsera det igen så att det blir väl blandat och det är fortfarande kornigt. Då tillsätter du ägg och även vatten. Och så kör det en kort stund så att degen kommer ihop sig. Då lägger du degen i en plastfolie och formar det till en rund form. Alltså viker plast över och formar det till en rund form och lägger det i kylen ungefär en timme. Ibland kan det behövas lite längre tid. Och då börjar man med själva grönsakerna. Det här är vad som det innehåller i själva fyllningen. Och då börjar man då med att hacka vårlökarna. Det kan man göra i matberedare. Hacka persiljan. Det kan man göra för hand. Även så med gräslöken. Och även dillen. Sedan hacka valnötterna och även tvätta berberis och torka det, så låta det torka. Då häller du lite olja i en rymlig stekpanna eller wok som jag använder här och kollar att temperaturen är minst 130 grader innan du tillsätter vårlökarna och persiljen. Hackade dillen. Och även gräslöken, och jag hade lite torkade gräslök som jag lät ligga i vatten och silade sen och lade till det också. Och så steker du det en stund, 2-3 minuter eller tills dess att de här örterna minskar i volym. Då tillsätter du salt och peppar och pressar i vitlöken. Och du kan avstå från till exempel vitlök och så vidare, men läs mer om det på min blogg. Och när du börjar känna av aromen då av vitlöken, då tillsatte jag en matsked timjan och fortsatte steka det 2-3 minuter. Men var försiktig så du inte bränner vitlöken. Låt blandningen kalla och det behöver inte vara i kylen. Och sedan så är det dags för själva degen att komma ut från kylen, och då lägger du det på en välmjölad underlag och mjölar uppe på. Och kavla det och vänder det under arbetets gång några gånger så att det inte fastnar. Till en rund form som är lite större än 23 cm. Och det kan du göra genom att lägga din pajform ovanpå och se om det räcker. Och då trycker man ner kanten, eller hörnen egentligen, lite försiktigt utan att skada botten. Och så skär av överflödig deg. Och lägger det åt sidan. Sen kan man då täcka kanterna med foliepapper och sen nagga själva botten med en gaffel och förgreda den i 200 graders värme cirka 10 minuter eller varmluftsugn 175 grader. Tar man ut pajskalet och så tar bort foliepapper och förgreda den igen 10 minuter. Och då börjar vi då också med själva äggfyllningen, och det är ägg, mjöl och salt och peppar. Och så lite ostar, det är cheddar och mozzarella som jag använder, men du kan använda andra ostar också. Knäck 4 ägg i en rymlig skål
Och så vispar det med en gaffel så att det är riktigt väl blandat innan du tillsätter mjölet. Och fortsätter vispa tills det så att det är fullständigt klumpfri. Då tillsätter du alla örter som du har haft på sidan om. Även valnötterna och även berberis. Och blanda det riktigt ordentligt så att allting är väl inkorporerat med varandra. Och tillsätt sedan 2,5 deciliter gräddfil. Och blanda väl. Nu är det dags att fylla pajskalet. Och då börjar jag med ett lager av riven ost. Som är då cheddar och mozzarella som sagt. I botten först. Och då lägger du på själva fyllningen. Och den här osten den fångar upp det här vätskan så att säga. Så att det inte blir geggigt i pajbotten. Och så toppar det med lite ost eller valnötter eller det du vill. Och grädda det 45-50 minuter. I 200 graders värme eller varmluftsugn 175 grader. Och jag kan säga ut kommer en fantastisk aromatisk och supergod paj. Som vi säger i Iran, Nourishjan eller smaklig.